Nej. Nej. Nej, jag sitter inte här och drar igång en jävla motorbåt. Jag solar. Och lyssnar på havet. Hör. Havet är ljuvligt. Jag har alltid älskat havet. Om jag skulle ställa mig upp och säga det, då går säkert båthelvetet igång också. Jag älskar dig! Jävla hav! Va? Jävla skithav. Helt enkelt. Så jävla märkvärdigt är det inte. Lite vatten och böljor. Det kan man göra själv också. Myggen kommer tidigt i år. Vissa vuxna inser inte hur trevligt det kan vara på sjön.